hvor du spiller uten dem? Jo, men det fint å spille match. Føler vi gjør det ganske ok også. Vet ikke om hvor mange skott de har på mål. Det vel litt... Har de ett skott? Ja, litt sant. Ja. Så jeg føler det ganske, ganske solid. Vi har mye å jobbe med, men mange bra tendenser i hur vi spiller. Bitvis en ny formation, ett nytt sätt att spela. Vad tycker du om det med mer rotation och rörelse? Jo, men jag tycker det är bra. Jag tror det kommer hjälpa oss i det offensiva spelet. Det är svårare för motståndaren att plocka upp de löpen och när man rör på sig hela tiden så gäller det bara träna hårt på det för det är ja, det är annorlunda vad vi är vana med så men jag tror det kommer vara bra för vår offensiv. Målvakten första matchen för Haugård också. Hur tycker du att han funkar mer i backlinjen? Jo, men jag tycker han är stabil. Du ser han är bra med benen och så nej, jag tycker det är positivt alltså. Och vi ska ju våga spela ut där bak så det är viktigt att ha en målvakt som är bra med benen också. Sista grejen också en del nya ansikten, en del nya spelare. Tycker du funkar med de nya ansiktena i laget? Jo, men jag tycker de har kommit bra in i det och de tar till sig vad vi ska göra där ute så nej jag tycker de bidrar med det de är bra på så jag syns det ser bra ut så jag fortsätter att jobba hårt.